Vi tar en genomgång på derivatans graf för att se sambandet mellan funktionen och dess derivata. Här är det uppritat då grafen för funktionen y är lika med 3x minus x3. Här har jag deriverat den funktionen, fått y' är lika med 3 minus 3x2 och så har jag ritat det. Då ska vi se vad man utifrån derivatans graf kan ha hjälp då. Om vi tittar på den här funktionen som går så. När vi gör ett teckenstudium så deriverar vi normalt sett och sätter derivatan lika med 0 och så finner vi våra maximum och minimum eller terrasspunkter. Men vi kan ju se här där x är lika med minus 1. Här har vi att derivatan är lika med 0. För här har vi ett minimum. Här är lutningen lika med 0 på tangenten. Sen går vi uppåt och så när vi kommer till x är lika med 1. Där har vi ett maximum där derivatan är lika med 0. Och så sen avtar funktionen. Och så tar vi och tittar på derivatans graf som är ritad här. Här nere, om vi börjar här längst till vänster på kurvan, så ligger derivatan nedanför x-axeln och värdet för derivatan är ett negativt tal. När värdet för derivatan är ett negativt tal, då vet vi att derivatan eller funktionen är avtagande. Så här fram till x är lika med minus 1, där har vi ett negativt tal, negativt värde på derivatan. Så vi kan skriva dit ett minus. Här, på den här delen, där har vi ett positivt värde på värdeaxeln för derivata. Alltså ett plus där. Och så kommer vi till x lika med 1 och då har vi ett negativt värde på derivata. Så. Om vi då ritar ut y, så här har vi ju alltså ett negativt värde, lutar det åt neråt, alltså den är avtagande. Här är den växande och här är den avtagande. Och så tittar vi på det här. Jo, här ligger den på negativ sida och här blir den 0. Där x är minus 1, det blir en 0. Precis så, här våran kurva blir 0. Eller inte kurvan blir 0 utan lutningen blir 0 på tangenten. Vi har ett minimum precis där derivatan är lika med 0. Och här ser vi också hur funktionen avtar. Hela den här vägen är derivatan negativ. Här är derivatan positiv och där ser vi hur funktionen är växande. Tills vi kommer hit upp där vi har ett maximum och där har vi, kan vi se på våran uppritade derivata graf, att här är derivatan lika med 0. Och så sen så ligger den på negativa sidan och funktionen är avtagande. Så när man ska bestämma var man har sina maximum och minimum så kan man titta på derivatans graf och se när den är lika med 0. Sen kan vi utifrån, här ser vi att här växlar den från negativ till positiv. Alltså vi får, den lutar neråt och så sen blir den 0 och så växlar den till positiv. Så utifrån våran, när vi ligger på negativa sidan, då lutar det utför och så sen blir den 0 och så kommer den upp på positiva sidan och då kan vi se att vi får ett minimum. Negativ växling till positiv, då får vi ett minimum. Och här, när den kommer från positiv, den ligger positivt och så där x är lika med 1, det blir en 0 och så sen så blir den negativ. Den växlar från positiv till negativ och vi får ett minimum. Eller ett maximum, självklart. Så. Jag kan titta på filmen mer än en gång så att ni förstår sambandet. Lycka till!